Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag då ska jag göra lussebullar med smörkräm i. Lussebullar med smörkräm, ja, det är vanliga lussebullar, det är vanligt recept, det är smör och det är socker och mjölk och saffran självklart. Men istället för de här russina så kommer jag trycka dit en liten smörbollskula som jag då har haft fryst, och så kommer den smälta ut lite i den här lussebullen så blir den extra krämig och god. Så att ja, vi får börja sätta igång och börja baka. Man börjar med att göra den här smörkrämen i alla fall. För den ska in i frysen så att det blir små hårda bollar. Kommer använda smör, rumsvarmt smör så att vi lätt kan arbeta och göra bollar med dem. 150 gram. Och sen ska vi ha lite socker och lite vaniljsocker. Blanda, rulla upp lite bollar, tallrik, in i frysen. Vi börjar med det. Här har jag smör. Det här är 300 gram för det här ska till lussebullarna. Det är 150 gram. Och sen har vi 150 gram nu till smörkrämen. Där tar vi den. Decilitermått, strösocker, 1 deciliter, och sen så har vi vanligt vaniljsocker för 1 till 2 matskedar beroende på hur mycket smak du vill ha. Jag tar 2 matskedar. Och sen är det ju bara blanda ihop det här då. Får jobba lite. Man kan använda en elvisp med degkrokar för att få ihop det här också om man vill det. Smörkrämen klar. Ska vi göra bollar. Jag tänkte göra, kan det bli 25-30 stycken lussekatter. Och det ska vara 2 bollar i varje lussekatt. Så vi hamnar ungefär kanske runt 50-60 stycken. Den här smeten, det väger ungefär 200 gram. Så tar man 200 gram delat på 30. Kan det bli runt 3,5 gram. Så det kanske kan, om man vill väga, kanske runt 5 gram per boll då. Ungefär 1 till 1,5 centimeter ska det vara i diameter. Så där blev några stycken. In i frysen. Nu är det dags att göra saffranstegen. Och då ska vi ha saffran. Antingen använder man de här vanliga små paketen med redan malt saffran. Eller så kan man ju köpa såna här med hel saffran. Hela den här är 1,5 gram, där är 1,5 gram, vi ska ha 1 gram. Jag tänkte använda de här idag. Oavsett om du använder de här eller den malda, så mortlar den tillsammans med lite socker så kommer du få fram ännu mera smak. Lite saffran här. 1 gram är ju svårt att ta fram så då, men ta ut det mesta ur den här burken. Sådär, ungefär. Nu tar vi typ en matsked socker. Sen mortlar vi. Ska vi värma på lite mjölk. 5 deciliter. Jag har faktiskt lite grädde kvar. Så det kan man också passa på. Jag gjorde potatisgratäng igår så att jag använde bara 4 deciliter. Så ja, här är 1 deciliter grädde. Och så tar vi, ska få fram mjölken. Tar vi mjölk på resterande. Då blir det 4 deciliter mjölk. Vi ska i alla fall ha 5 deciliter vätska totalt. Du kan ta max 2 deciliter grädde om du vill ersätta den med mjölken, men inte mer. Typ så, lite till. Så. Passar vi på att slänga i saffranet här i så smaken aktiveras också. Har vi ett paket jäst som vi ska smula upp.
för att jästen ska lösa upp sig lite snabbare när vi häller på mjölken. Det ska vara ungefär 35 grader. Sådär, ska vi se. Ja, 35-36. Stänger av den där. Häller över mjölken. Vi rör runt tills jästen har smält. Åker sockret fram. 1,5 deciliter. Ja, typ så. Inte så noga, jättebra. Nu kommer jag använda vetemjöl special för att den innehåller lite mer proteiner, så det är perfekt för bullar. Vi ska ha ungefär 14 deciliter och det blir ungefär, vad blir det då? 840 gram mjöl. Vetemjöl väger ungefär 60 gram per deciliter. Det behöver inte vara på grammet, men någorlunda. Sådär. 830. Ett ägg ska vi ha också, höll vi på att glömma. Jag har tagit bort degkroken här. Ägg. Inte livsviktigt, men det är extra proteiner och kommer göra degen ännu fluffigare. Spänn in den bara ordentligt. Lagom. Så. Vetemjöl. Behöver inte börja med allt, men vi kan börja med kanske hälften. Vi vet att det mesta ska gå in, men vi ska försöka baka upp degen först. Så. Låg hastighet. Lite mer. Sparar vi lite. Och passar vi på att hälla i lite salt. Kanske en tesked ungefär. Smakens skull. Så, degen börjar bli ganska fin. Det har bara gått ett par minuter. Vi har en del mjöl kvar här, 2 deciliter. Vi nöjer oss nog där. Står det använt 12 deciliter. Får se vad som händer. Nu ska smöret i. Och det kan man klicka i lite då och då. Så. Rumsvarmt. 150 gram. Sådär. Får den vila lite så kan vi kolla. Men den verkar vara smidig redan nu. Liksom, den fastnar inte på fingrarna. Så blir den klar. Jag hällde på 1/2 deciliter extra mjöl nu efter smöret. Det tyckte jag behövdes, men den lossnar från kanterna. Den får vila 5 minuter så ska vi göra glutentrådstest. Glutentrådstestet är ju ett sätt att testa och se stabiliteten i degen, hur stark den är, alltså hur hållfast den är. För när degen jäser så kommer ju den expandera och då gäller det att man har mycket glutentrådar. För att släpper de då sjunker ju bara hela degen ner och sen är det goodbye. Nu har jag låtit den här degen, nu ser ni kanske inte, vila ett par minuter och det är bara för att den är väldigt stressad när den har jobbat ihop. Det är som muskler nästan efter träningspass. Så att de är spända. Så att nu har de fått slappnat av en stund. Tar man en liten, kanske var lite väl mycket.
brukar jag ta en liten deg. Sen brukar många bara dra ut den här degen för att göra testet och det tycker jag är fel. Jag tycker att man ska använda lite gravitation så man låter den få åka ner. Självklart måste du dra lite men du låter gravitationen få jobba ner. Så ska man se hur tunn den här degen kan bli. Den ska ju vara så pass tunn så att ljuset kan skina igenom. Jag tror inte ni kommer kunna se ändå hur det här ser ut. Men det här är nästan, inte genomskinlig, men jag har ju ljuset bakom er. Och man ser genom ljuset här. Och här verkar jag kunna, nu börjar den spricka lite. Men alltså den här är extremt tunn. Det är nästan som en pizzadeg. Så den här är färdig. Nu ska jag bara lägga den här degen i en annan bunke så ska du få jäsa en halvtimme ungefär. Sen så ska man börja forma lite lussekatter och så ska du få jäsa ungefär en halvtimme till. Så, och allting lossnade därifrån. Lägger vi över en plastfilm. Då får vi lite bättre jäsresultat för den kapslar in fukten. Jag vet inte sitta hårt. Och sen är det jäst, det gillar inte ljus, så en handduk. Ser vi mycket den har jäst. 40-45 minuter ungefär. Så. Får vi jobba lite med den. När man jobbar så här med en deg så tryck inte ner den här arbetsbänken utan lyft den och jobba så här. Så slipper det fastna. Skulle jag ta den så kommer det bara nästan, ja. Jag gjorde inte det för den skulle, men ja, det brukar annars fastna. Nu vart det en väldigt bra deg. Får skryta lite själv. Här ska vi, lägger vi den där. Så har vi hela degen där ändå. Lägger på lite mjöl. Kavlar ut den här. Så vi försöker där. Rullar vi ihop den från den här sidan först. Ungefär till hälften. Så kanske. Och lyfta. Ta bort den sista. Kan det vara 1 centimeter, 1,5 tjocka skivor. Kommer man bli. Så där ungefär. Rullningen behöver ses lite bättre. Så. Kan vi lägga på ett par stycken här. Har vi samlat upp resten av degen igen här. Sen tänkte jag göra en annan typ nu. Ska bara försöka få den här lite finare. Så. Tar vi fram vågen. Kan man göra bollar. Ungefär någonstans mellan 60 och 90 gram beroende på vilken storlek du vill ha. 82 då. Ska vi börja med det. Så gör vi som en boll. Och så rullar vi ut den. Som en mask. Eller korv eller vad man nu vill kalla det för. Typ så där kanske. Tar vi och rullar upp den. Den där har varit lite tjock där. Så. Och så rullar vi ihop de här. Så får vi dem så där också. Det blev några andra här, lite blandat. Ja, dags att
lägger på bakduk. Nu kommer de få jäsa ungefär 15 minuter. Och sen tar jag fram de här små smörbollarna och trycker ner dem på de ställena där det skulle annars vara russin. Och så penslar jag på med lite uppvispat ägg och så får det jäsa ytterligare ungefär 15 minuter. Sen ska de in i ugnen. Nu har det ungefär gått en kvart så jag tänkte ta ett ägg och vispa upp det och pensla de här lussebullarna. Sen ska jag ta fram de här smörbollarna, smörkrämsbollarna från frysen och trycka dit dem mot kanterna eller mitten på de här lussekatterna. De annars brukar ha russin. Det blir nog lite pärlsocker på det här också så det blir trevligt. Sen sätter jag igång ugnen. 250 grader, högsta värmen i alla fall. Så man gräddar de här. De ska få jäsa ungefär 15 minuter till. Och då borde ugnen vara varm. Sen gräddas de ungefär 7 minuter styck. Då är det dags att slänga in de här bullarna i ugnen. Kan vara 6-8 minuter beroende på storlek. Något som är bra är ju också att ha ungefär samma storlek på bullarna när de ska gräddas så att de blir klara samtidigt. Nu har jag några där som är lite olika storlekar men det får gå ändå. Ja, då står jag med min kaffe och en lussebulla med vaniljsmörkräm. Det är en bra smak. Den här vaniljsmörkrämen, den flyter ju ut en del över bullen också. När man gräddar den i ugnen. Men då lägger den som ett litet sockerlag över den här bullen, vilket gör att den blir lite så här krispig på ovansidan, lite knäckig. Det här var riktigt gott. Speciellt med den lilla karamellliten som hamnar ovanpå då. Nej, det var kul. Kul, gott att göra. Hoppas att du gillar det här klippet. Hoppas du provar att göra det här. Vill ha recept på vanliga lussebullar så lägger jag en länk ner i beskrivningen. Så kanske det kommer någonting här i slutet också som en tag som du kan klicka på. Annars så titta annars in på Instagram, Andreas_kok. Där det kommer lite andra saker som händer i mitt liv. Så sen ska vi väl göra julmusttest. Jag vet inte om det kommer innan det här klippet eller om det kommer efter det här klippet. Men ska väl försöka göra Sveriges största i alla fall. Kanske blir världens största, vem vet. Hur som helst, tack för att ni har tittat. Hoppas att vi syns snart igen. Tack. Hej då.